Helsingin och Lennysen. Och vi slänger oss rest in i laguppställningen. Ni ser alltså att K-Mark får avstå spel. Han är alltså inte riktigt klar ännu i sina ben. Men Kjöle är en god ersättare. Ja, absolut. Han kom in på Wembley senast och var mycket duktig, även mot Barcelona. Första matchen tycker jag han gjorde ett utmärkt jobb, så att, jag tror inte att det är någon försvagning. Och AIK alltså med Nordin då som lite defensiv på mittfältet. Och här är då motståndarna Fiorentina från Florens i Italien. Ja, det första man tänker på här är ju naturligtvis de här fyra på här uppe här. Chiesa, Batistuta, Mijatovic och Rui Costa. Det ser väldigt jobbigt ut. Och möta de fyra, det är alldeles rätt. Och Pierini längst till vänster i med. Det var mera spekulationer att Adani skulle spela där istället. Jag tror väl att rutinen tog ut sin rätt där. Pierini har ju varit med i de här sammanhangen lite grann. Adani är ganska färsk. Pierini, här ser ni förresten avbytarna då. Pierini som är ny i klubben, kom från Udinese och vi känner honom som en utomordentlig markeringsspelare därifrån med våra matcher här i TV3. Domaren kommer från Österrike, har ungerska rötter, Günther Benkö, var med i VM och dömde två matcher. Och har också dömt EM-kvalet som pågår bland annat matchen Polen-England som slutade 0-0. Och här har vi några av de nyckelspelare som gäller. 12 då, en utomordentligt bra målvakt. Och den här killen känner ni till. Batistuta, argentinaren som fullkomligt vräker in mål i Serie A. Avspark, fullsatt på Råsunda igen. En liten glipa som skiljer Fiorentinas fans från AIKs. På den södra läktaren nu är matchen igång. Och det är Rui Costa som är speluppläggare. AIK-försvaret är ganska bryskt, men domaren låter det passera. Så nu blir det istället en avblåsning och snabb frispark som Kois slår. Fram mot Batistuta, den här Asper. Det är Livio som var lite stort bollen lite för bratt. Det var det annars ett ganska farligt läge för Batistuta. Den fick han 2-3 meter och det räcker. De måste ta bort framförallt den här passningen från början så att de inte får dem här. AIK och Thomas Lagerlöf har bollen. Lämnar över den istället till Thomas Gustafsson. Christer Nordin. Kjärnsson springer i djupled. Nu har vi toppar över. Slackar fint för att Ola Andersson får bollen för långt ifrån sig. Den här delen av planen där bollen befinner sig nu är lerig och besvärlig. Mijatovic, nyförvärvet från Real Madrid. Gjorde målet, segermålet för Real i Champions League-finalen för några år sedan. Padalino, kort Rui Costa. Delibio hoppar över och då var inte Räfka riktigt med på de planerna. Nordin på bollen lite långt ifrån sig, har tur med studsen. Och så frispark för AIK när Andreas Andersson bryter sig mellan två Fiorentinas spelare. Tog man lite snabbt där. Dålig frispark av Thomas Gustafsson, han får göra om det. Står en kross ut mot Novakovic, fin nedtagning, Kjernström breddar till höger, springer i kapp med Pierini och det brukar vara svårt och domaren väljer att ge Fiorentina frispark. Daniel Kjernström. Ja, det är viktigt här naturligtvis, som Studio var inne på här också, att de är offensiva från början här nu och visar att de verkligen vill satsa framåt. Då har man spelat en helt sån här match när det gäller så pass mycket och det är deras sista chans att kunna gå vidare. Och man är verkligen inte satsat framåt på det sättet och då tror man ångrar livet åt sig efteråt. Mm. Att det är rätt det de håller på med just nu. Jag hoppas att de fortsätter bara. Padalino får bollen tillbaka. Tittar upp Libro-spelare. Lämnar över till Rui Costa. Fältherren som blickar över vad han har sina mannar. De är väl bevakade just nu och Lagerlöf bryter upp spelet. Har tänkt till Räfka. Till Ola Andersson. Kois är tuff i närkampen. Sätter fram dobbarna. Det gör, brukar Nordin göra också. Men Kois förbi. Till Chiesa. In mot mitten och sen studsar fram till Batistuta. Och går på AIKs ben så tillhör Kjöle till hörna. Och du återigen ett läge här när Batistuta får en-två meter här som han står mitt emellan mittbacken här. Det får sluta, det måste vara tätare. Det är tur att han inte får någon träff på den där. Mm. Kommer högerhörnan. In i mitten, Asper är bevakad, bort av Ljung. Och så Ola Andersson slår bollen lite desperat kanske.
försvaret. Står på linje utanför eget straffområde. Rui Costa. Pierini. Tysken Heinrich. Vänder Mijatovic, blir fälld av Nordin. Val ut till Delirio, den lilla före detta Juventus-spelaren som är ny i Fiorentina för säsongen. Batistuta. Delirio i mitten i Chiesa. Han går upp där och snickar fram till Batistuta och så undan av Köle. Ramlar Kärnström, kommer emellan i alla fall till slut. En gång till mot Heinrich. AIK får bollen in mot Ola Andersson och så tappar han bollen kort. I de lägena man måste hålla i bollen och få till en bra kontring. Boys, Chiesa kan skjuta med båda fötterna. Mijatovic snabb utanför straffområdet i detsamma. Bakåt till Andreas Andersson. Kommer vi förbi Padalino ut till Novakovic mot Pierini. Kommer Padalino och hjälper till och så in bollen som 12 då tar sig. En av många bra italienska målvakter. Jag tror att det är lite chansen här när Fiorentina ligger i anfall och Heinrich är mycket högt upp här. Då ska de få tag i bollen AIK. Det gäller att kontra med ett par passningar bara och komma in på den ytan där Heinrich normalt ska vara. Men nu är han ju borta när han har avslutat anfallet. Kräftiga på bollen in till Padalino. Pierini. Boys. Rui Costa. Bollen som Thomas Gustafsson kanske får. Nej, det lyckades inte. Chiesa fintar. Lagerlöf hjälper Gustafsson. Passningen blir inte bra. Brundin missar Ola Andersson. Nordin mot Chiesa och mot Delivio och så Ljung. Lagerlöf bör... den snurrar. Det blir en konstig spin på bollen. Sen studsar ifrån Lagerlöf. Rui Costa. Bak till Repka. Tjeckisk landslagsman Padalino. Repka. Andreas Andersson är där och irriterar. Hon kommer också Novakovic. Och så är det Kojsa på bollen mot Ola Andersson. Batistuta. Då är en skruvad boll ut till Heinrich. Kanske en bra. Och så hjälper Köle honom. Nordin. Nu gör någonting halvhjärtat. Det blir ingenting av det. Så är det då Mijatovic som lägger ut bollen mot Delivio. Repka kommer bakifrån för att hjälpa till. Det är istället Rui Costa. Lyfter in bollen, går mot Mijatovic och nickas undan av Köle. Det är vinkat för offside tidigare här. Så att det blir ingen hörna, vad bra. Här ser vi att Batistuta på fel sida om AIK-försvaret ut. Fiorentina ögonsätt. Det verkar inte, förlåt, hängt. Det verkar inte riktigt lika stabilt där bak. Något syra där bak AIK. Det är ett par missförstånd här. Gustafsson, Nordin. Fram till Novakovic. I det läget får man inte bli om med bollen. Padalino som bröter och kostar ta bollen. Han är snabb och så skjuter han. Ett lurigt skott. Men dålig riktning. Rui Costa. Portugisisk mästare i Benfica. Under Sven Göran, kan du minnas det? Nej, det vet jag tror jag. Kan vi kolla upp, vi måste lyfta på papperna. Här ser vi i alla fall Asper som ska göra inspark. 94 var han portugisisk mästare. Jag tror att det var under Sven Görans session där, andra gång. Det där är Nordin, Christer. Bollen mot Ola Andersson, en för dålig passning istället. Kast, snabbt kastad Heinrich till Mijatovic. Köle förföljer. Blir lurad. Kommer inlägget. Nickas av Gabriel Batistuta. Det är vinkat igen för offside. Batistuta var ju skadad under förra säsongen och har varit det också under försäsongen och haft lite bekymmer att komma i form, men ändå gjorde han ett hattrick och ytterligare ett mål i de tre fyra mål på tre matcher har han gjort. Ja, det var, jag skulle vilja säga att det var där de förlorade ligan förra säsongen när Batistuta blev skadad. Men Fiorentina utan Batistuta, det är ett helt annat lag. Rui Costa gör ett snyggt nummer men kommer inte runt Ola Andersson.
Robert Costa är också en av spelarna som har lite problem med skador inledningsvis av säsongen, också Mijatovic. Pierini har varit borta några matcher. Adalino. Boys. Repka. Filivio. Tjernström försöker forcera. Ola Andersson blir bort. Stängd. Kommer tillbaka in i duellen. Och så smäller han till. Missar som tur är. Filivio. Och så bra brutet av Brundin. Thomas Gustafsson. Boll mot Novakovic. Adalino avvaktar. Trycker till. AIK:aren i ryggen med handen. Adalino vid boll. Filivio. Lodin kan ta det lugnt. Han är oattackerad. Då kommer Batistuta. Då lyfter han bollen rätt på Repka. Det var inget bra. Som du sa tidigare, sådana där passningar måste gå rätt. Offside. Ja, när väl AIK får tag i bollen här. Vi ser ju att Fiorentina som har det mesta av spelet. Så gäller det för dem att hålla i den. Och det var precis likadant de andra två matcherna de har spelat. Det är just de här passningarna fram på mitten de inte får missa. För då kommer en kontring direkt och då ställer de om blixtsnabbt. Nordin nickar ut i kölet som inte hinner bollen. Går ut över sidlinjen. Fiorentina som fortfarande saknar Torricelli när vi pratar om skador. Den ettriga högerbreddaren som är långtidsskadad tyvärr. Repka till Adalino. Fram till Rui Costa, Lagerlöf går på honom. Lägger ut bollen till Didivio och Thomas Gustafsson attackerar italienaren. Kojs får bollen. Adalino. Pierini. Fram till Chiesa. In mot Rui Costa. Och AIK är på honom. Slingar sig förbi och kommer också kunna skjuta. Spelare ställer ut till Mijatovic. Runt Köle. Och så över huvudet på Chiesa. Tjernström in mot Ola Andersson. Upp till Andreas Andersson. Ljung. Och så tillbaka till Batistuta. Kom från offside. Det är också blåst. Det börjar rosa lite hett här nu. Det är framförallt Mijatovic som har ställt till det på gånger för Köle här som inte riktigt hänger med. Tacklas Tjernström av Filivio. Domaren blåser inte. Heinrich. Rui Costa. Chiesa vinkar ut till höger. Han vill ha bollen. Får han den av Filivio. Här det blir Repka. Och så Chiesa nu. Tjernström närmast AIK. Ljung får ett litet fel greppigt skon. Det är halt som sagt. Det är lerigt på Råsunda. Novakovic har med sig några AIK nu. Den där passningen är svår fram till Andreas. Padalino in till Repka. Där det var Pierini som bröt. Filivio. Fram till Chiesa. Thomas Gustafsson och Tjernström stoppar inte. Gör Ljung istället. Det är Nordin. Novakovic, fin liten nätt passning. Ola Andersson, nu måste hitta rätt för Göran. Lagerlöf och sen är Borsa. Fälls, eller bollen tas ifrån honom. Schysst av Pierini. Ola Andersson. Lagerlöf, Nordin. Jag tror att det är bra att de håller på att passa till varandra och känner att de får bett i passningarna. Det är, nu ser det mycket bättre ut. Ola till Novakovic, fin skruvad boll ut till Tjernström. Har lite fel vem tyvärr. Och så kommer Thomas Gustafsson. Fortsätt nu då. In i straffområdet offside. Nej, det är det inte. Men Andreas Andersson får inte tag i bollen ändå. Nej, det är sånt där vi vill se lite mer av. De håller i bollen lite grann. Då ser man att Fiorentina är mänskliga. Thomas Gustafsson fick en smäll i närkampen. Novakovic blir mycket schysst tagen i den situationen. Där han får bollen lite för långt ifrån sig. Det här Thomas Gustafsson gör illa sig. Ja, han får en tackling här på ena benet just i passningsögonblicket. Mijatovic bakåt till Pierini. Inte Rui Costa. Fram till Chiesa. Batistuta Chiesa igen och så Ljung på honom. Kommer Thomas Gustafsson in från sin kant och hjälper till och täcker upp. Pierini. Heinrich. Bort till Repka. Didivio.
Bra jobbat av Brundin när han bryter det uppspelet. Mijatovic han tog i ryggen. Där är Rui Costa som snabbt växlar tempo och så kör det emellan. Fram mot Novakovic, Berini och Padalino och så är det då igen Kors. Fram till Battistuta, ut till Delirio. Tjernström in istället då till Mijatovic. Lägger bollen mot Brundin så stoppar den andra attack. Nej, AIK tar bollen. Thomas Gustafsson. Andreas Andersson springer till vänster. Det ser inte Thomas. Nu först och då är det mycket. Fiorentina spelar i vägen och då är Andreas Andersson också oschysst i närkanten. Det är synd där att han inte slår den i första läget där, för Andreas är faktiskt på väg att löpa förbi Repka. Och hade han fått passningen i rätt läge så kunde det bli farligt. Vi ser att Borussia Dortmund har tagit ledningen på bortaplan mot Rosenborg med 1-0. Ljung, Lagerlöf, Ljung, Sodin, Schöle, lång boll till ingen, ingen AIK i alla fall. Jag kan väl påminna er som finns med fotboll ikväll att Barcelona mot Arsenal som är i samma grupp här, grupp B. Champions League, den matchen visas ikväll på Viasat Sport. Vill ni veta det resultatet får ni gå in på Pex TV om ni inte vill se matchen klockan 23. Sedan 310 kan ni få resultat. Pierini är fram till Mijatovic. Kjöle ligger tätt på honom nu. Rui Costa lyfter ut till Delivio. Släpper till Chiesa. Battistuta går mot främre stolpen. Och så är bollen bort mot Heinrich. Inkast av detta till AIK. Ja. Någon riktig möjlighet nu för AIK. Redan med lite bättre Ljung den här gången och kan bryta. Men AIK kan spela till sin chans nu. Och nej, Ola Andersson missar. Rui Costa tar bollen och så trycker han undan. Ola Andersson, Rui Costa, AIK får frispark. Den tar här i Trapattoni. Den store tränaren i Fiorentina, en av världens mest meriterade. 20 större titlar har han vunnit under sin tränarkarriär. Fantastiskt. Lagerlöf mot Andreas Andersson, välbevakad av Pierini. Heinrich direkt spelar till Chiesa. Nordin bryt. Han ser att det är problem på Fiorentinas planhalva här med underlaget. Det är, man har varit nära att halka till här två gånger. Det är just på den sidan som är närmast oss i bild så att säga. Där regnet har gjort planen illa. Novakovic ska spela Nordin, gör det. Direkt fram till Ola Andersson, djupled nu då. Ut till, till Tjernström, den bollen är bra. Bortre stolpen kommer Lagerlöf, men han får aldrig den efter den går till hörna istället. Det där vill vi se mycket mer av. Ett par tre passningar och så tre man som attackerar direkt. I 17 minuten, i 17 spelminuten för AIK sin första hörna. Fiorentina är 196 cm tolv då. Ska försöka greppa den här bollen. Han har varit ute och stirrat omkring ett par gånger redan under säsongen här. Så han är inte sådär våldsamt säker ute i straffområdet. Bra hörna. Räcka högst och han klättrar på AIK tyckte jag. Men domaren tycker att det är svärt då. Här, om vi kan se något i bild. Det var att Ljung puttar undan Pierini. Jag tycker det märker det helt otroligt. Men det är ju så här, 9 av 10 gånger så blir det, om inte 10 av 10 gånger så blir det försvararna som får fördel av det här. Repka. Rui Costa. Delivio. Tjernström går på honom. Kois. Boll fram mot Chiesa. Bra brutet igen av Brundin. Och så slås bollen helt onödigt bort än en gång. Den här gången av Christer Nordin. Får inte ske om AIK ska ha någon chans. Delivio igen. Tintar med Tjernström. Inlägg med vänsterfoten bort mot Mijatovic som går framför Kjöle. Och så bollen till Heinrich. Kjöle stöter på honom. Bollen går in till Ljung som fastnar lite i gräset och Lagerlöf och så är borta för bollen då ändå av Nordin.
Nordin igen. Alldeles för enkelt. Padalino. Rui Costa. Pierini. Padalino. Di Livio till Chiesa. Gustafsson på tag i ledret. Kois bak till Repka. In till Rui Costa. Springer i djup i planens djup. Och så kommer han mot Nordin. Hinner få iväg bollen. Och så kommer skott av Kois. Kanske inte den allra bästa skytten. Men ta på Ljung och blir hörna tror jag. Mm. En vänsterhörna i den 20:e spelminuten. Det är inte bra när Rui Costa får komma rätten och driva bollen som han gjorde här. Ofta han spelar vägg och kommer sig ren in i straffområdet här. Mijatovic tar hörnan. Bak till Rui Costa. Täcks av Ola Andersson. En ny hörna. Ja, väntade lite för länge här med skottet. Han var ganska ensam där ett tag men tog alldeles för god tid på sig. Mijatovic igen. Asper boxar upp till Novakovic. Ola Andersson. Den här poddar vill vi inte gärna se i längre nu. Mijatovic. Halkar omkull just. Han ska slå bollen. Går ner till Batistuta en gång i alla fall. Och så försöker han filma till sig en straffspark. Men det tror jag inte ens var nära. Ja, det är så långt härifrån så man blir svårt att se härifrån. Men titta nu får du se. Ah, det är ju 50-50 på bollen där tycker jag, så det är domar jag helt rätt. Repka. Di Livio. Det man gör den här gången då, väljer in till Padalino istället. Pierini. Mijatovic. Nordin med långbenet. Förbi Heinrich, bollen kom för långt ifrån honom. Inkast för Fiorentina. Ser Rui Costa ut och får en lättare blusyr om sig. Bak till Pierini istället. Padalino. Chiesa. Batistuta. Chiesa kan skjuta med båda fötterna. Det vet Lagerlöf och han tar hand om bollen. Lagerlöf jobbar bra. Ola Andersson. Köde, svår boll, den hoppar och far. Kärnström visar god teknik. Hinner vända om, men Rui Costa är snabbt där. Och så Lagerlöf. Nej, han får inte bollen. Den skulle han ha haft, Lagerlöf. Det har den fortfarande, men den här gången så ser man lite skillnad just när Rui Costa kliver emellan. Och så slår han bollen på en öppen yta. Takesa kan jaga, men han hinner väl aldrig där. Nej. Den hade vi ett läge där AIK måste utnyttja. Det kom Nebosha perfekt. Helt. Han har bara fått passningen där, så... Får lite och studsar lite konstigt på den ojämna gräsmattan. Men hade Lagerlöf fått till en passning där hade Novakovic fått en bra chans. Det har blivit 2-0 till Borussia Dortmund mot Rosenborg på bortaplan. Övrigt så är det inte så många mål. Batistuta, Brundin. Brundin fäller Batistuta. Nej, den här gången tyckte jag nog i och för sig att Brundin var där med foten. Ingen åtgärd. Såg ut som han blev lite upphakad här, men... Lagerlöf röstar till Ola Andersson, kan lägga bollen lugnt till Köle. Djupledspassning som går fel igen. Heinrich ut till Mijatovic, hinner inte. Annars tycker jag att de får ta det lite försiktigt i de lägena här där han blev upphakad här nu. Det blir det frisparkar en 5-10 meter utanför straffområdet, så har de ju två stycken som kan... Både Batistuta och Rui Costa och även Chiesa. Han blir lite upphakad här faktiskt. Mm. Där, kanske domaren gjorde lite fel. Heinrich. Boll som inte Mijatovic var beredd på. Ljung. Boll mot Ola Andersson. Går förbi till Andreas Andersson. Hittar Ola. Fram till Novakovic. Och så... Lite felpassning av honom. Nu till Thomas Gustafsson och Brundin. Lägger bollen och så är offside på Andreas Andersson. Ja.
Han blir uppfattad det på samma sätt. Det är återigen så långt härifrån, men linjedomaren är ju perfekt med här, så han bör ju ha vinkat rätt. Såg han när bollen slås där. Ja, den vinkeln är inte 100% säker, men okej. Rui Costa, Mijatovic, Rui Costa. Laglund måste hänga med nu. Där river med handen Gustafsson, täcker väl vinkeln. När Chiesa kommer bakifrån, spelar upp till Tjärnström. Delivio direkt på honom och bollen via Delivio till AIK kast. Angelo Delivio. Och Trabadoni. Själv 17-faldig landslagsman för Italien. Spelade 12 år i Milan. Lite drygt 20 minuter kvar av första halvleken. Inget mål ännu. Det är farligt att säga så, men Battistuta har inte riktigt rätta tajmingen än, verkar det så. Nej, han har ju varit borta länge sagt på grund av skada. Det är klart att det tar tid att komma tillbaka till den klassen han kanske var. Men 4 mål på 2 matcher, det säger väl att han är på god väg. Ja, det är bra när man är dålig, man säger så. Nordin får bollen till Lagerlöf, lättar och det är Novakovic borta, hinner inte ta den. Bra ju arbetat av AIKs mittfältare, Nordin med Kanneligen. Delivio. Adalino. Pirini. Lurig studsande boll. Heinrich. Novakovic försöker stöta på Pirini. Grundin tar det lugnt, gör det där rutinerat och lugnt och säkert. AIK hade bara 31% bollinnehav mot Arsenal. Andreas Andersson har Repka med elacke på sig. Kölök, nu är det många AIK är uppe i anfall. Kan det bli något nu då? Novakovic försöker finta med Pirini. Får in bollen. Kölö. Novakovic. Ja, den här gången går det inte att lobba. Över den mannen måste man nästan... Ja, jag vet inte hur man ska bära sig åt. Jag tror det, han visste nog inte riktigt, han bestämde sig ganska sent där. Det var nog något mellanting mellan inlägg och kanske eventuellt skott på mål då, eller? Mm. Padalino. Kois. Det blir Rui Costa som nästan alltid ska sätta igång spelet. Boll som Gustafsson bryter. Andreas Andersson är djupled. Nej, han får inte de rätta bollarna. Det är svårt för Andreas Andersson. Boll upp till Mijatovic. Fint att ta emot den. Lagerlöf hinner inte dit. Heinrich istället. Ljung ner mot Ola Andersson. Till Tjärnström. Rui Costa får checka så pass bra så att Delivio kan få bollen och skjuta. Men han brukar inte göra mål han heller. Delivio som jag har spelat, som det känns, i en evinnlighet i Serie A. Har gjort 190 matcher, bara 3 mål. Men det är en sån där typisk kallad vattenbärare som sliter hela matcherna och är en underbar lagspelare. Men inget speciellt, ingen målgörare som du sa, är ingen större tekniker. Men han är ganska bra på allting. AIKs kast, säger domaren. Badoni är väl inte riktigt överens. Har du sett om han har börjat vissla än? Han brukar sätta fingrarna i mun och för att påkalla uppmärksamhet när han inte tycker att något är rätt. Tjeckien Repka som alltså är landslagsman för Tjeckien men inte var med i EM när Tjeckien blev silvermedaljör. Thomas Gustafsson försöker med sin specialfint. Kroatia Zagreb har tagit ledningen med 1-0 mot Sturm Graz. Frispark för Fiorentina. Andreas Andersson som har inte fått de rätta bollarna att arbeta på idag. Padalino till Pierini. Mijatovic
snabbt i steget när han vänder ut till Chiesa. Gustafsson. Kommer långa benet där och så inlägg och uppe hoppar. Det är Mijatovic, va? Ja, jag tror det är Batistuta som är på den där sist, va? Är det? Båda var där. Ja, du har rätt som vanligt. Men de är ändå med där och irriterar så att de får gå upp helt omarkerade. Så de klarar av den situationen bra också här mittförsvaret. Repka nickar undan, men AIK kan ta den därför att Heinrich tvekar. Ola Andersson in till Novakovic. Här kommer nu Köle. Inlägg in mot Kärtström till Ola Andersson. Och så bollen rätt upp i luften. Skottläge nu då för Kärtström. Han har en bra vänster, men den är inte laddad. Han blir lite för stressad här i skottögonblicket. Och så får han Rui Costa på sig ganska tätt in på sig. Så. Daniel Kärnström, en av AIKs bättre spelare den här säsongen. Har varit mycket, mycket nyttig. Lagerlöf, Andreas Andersson, Ola Andersson, Kärnström mot Delivio. Bollen till Novakovic, kan han hinna? Han får den för långt ifrån sig. Lite typiskt Novakovic där. Han gör de mest briljanta saker emellanåt och sen kommer det någon sån här snubbelfotboll plötsligt. Men han är konstnär, oberäknelig, bohemtyp, väldigt, väldigt sevärd. Köle. Nordin upp, Repka också, Heinrich med. Ljung går upp mot Batistuta. Ola Andersson. På bollen för långt ifrån sig, Delivio. Badalino högt uppe. Rui Costa. Badalino. Chiesa. Kortboll till Livio. Chiesa på både Kärnström och Gustafsson på sig. Djupledsboll. Och så faller Brundin tacklad i ryggen och på frispark. Jag tycker Chiesa kommer alldeles för långt ut på kanten där ute. Han är alldeles för långt från mål för att man ska tycka att det är bra för Fiorentina. Det är ju bra för AIK, men det gör inte så mycket. Jag tycker att det är ingen spelare som ska hålla till långt där ute. Utan han ska ju på att han kommer in i straffområdet här lite längre in. Mattias Asper. Vem vinner den duellen? Repka eller Novakovic? Det blir Fiorentina som får bollen. Toldo. Gerini. Badalino. Boll fram till Chiesa som nu är lite mer centralt i plan. Då kan han skjuta också. Det gör han och det är bra. Men där är Asper och det blir en snurr på bollen. Hinner han på returen? Gabriel Batistuta får inte ordning på den tacklerna. Där har AIK lite tur här. Och det är väl en liten miss här av Asper. Det är en av de få missarna man har sett honom göra. Ska man egentligen boxa den bollen istället? För att ta den, ja. Den var snurrig. Den var alldeles för knorrad för, och våt och äcklig för att hålla i. Den gamla badrumstvålen som vi brukar tala om. Men det är lite typiskt Chiesa. Han har ett mycket lurigt skott. Det är en speciell träff han på varje gång han skjuter. Snabbt och skruvat. Lite brassetyp över skott. Lagerlöf kommer inte förbi Heinrich. Rui Costa. Chiesa vill ha bollen långt ut till höger, får inte det första skedet, får det nu av Delivio. Fram tillbaka till Delivio och så Brundin kommer på och då går bollen bakom Batistuta. Lagerlöf rensar, Kärnström aktar dig, blir av med Chiesa, starkt gjort till Ola Andersson. Lång boll och så springer Novakovic i kapp med Padalino och är stegen före. Så att Badalino är så stor så är han kvick. Rui Costa. Då är bollen ute till Delivio. Delivio till Kois.
Bernström ligger tätt på italienaren in till Rui Costa. Och så är det Repka. Pierini. Boll mellan AIKs försvarare. Och så är Schöne tydligen och fäller Heinrich utanför spelet. Och det ser domaren. Det är lite oturligt här. Jag tror inte det är så mycket mening med det här. Schöne ska ta tag i honom här. Men han kommer i ryggen på Schöne och han ser honom inte. Och där är Speciale Italiano. Vem är det? Kanske det är väl framförallt Rui Costa här tror jag i det här läget. Mijatovic eventuellt. Det som du sa tidigare, de har en knippe som kan slå sådana här frisparkar. Vi minns ju Chiesas dunderfrisparkar från det här läget när han spelar i Parma. Tycker väl att det är lite långt utifrån för att han ska kunna sätta den på mål. Va? Det är Rui Costa som ska slå den. Tre man i muren. Så kan han få en studs på den strax innan Aspen så blir det farligt. Försöker inte göra mål direkt. Och så har domaren blåst av. För någon oskyldshet inne i straffområdet. Och det är Christer Nordin som har ont när han linkar ut. Offside var det blåst av. Då ser vi det här skottet igen. Det är svårt naturligtvis att hålla den, men han ska nog försöka boxa den istället. Samtidigt som ni ser det där så håller AIK på anfall. Andreas Andersson på högersidan. Så ligger Novakovic och vrider sig och tar sig för benet. Foten närmast. Och det är dyrbara fötter för AIK som ligger där. Det går sedan Novakovic. Jugoslav. Han har lidit mycket för det som har hänt i hans land. Tycker att det är oerhört tragiskt, har han sagt många gånger. Nu måste han ju lägga sig på den där båren, så är reglerna. Även om han nu inte är skadad och vill spela så måste han ut från sidan när båren väl inne. Det är den här situationen som gör att han gör illa sig. Kommer ner snett. Ja, jag tror att Fiorentina-spelaren här, om det nu är Pierini eller någonting, jag tror att han kommer ner på foten på Novakovic. Schöle. Kast till Ola Andersson. Schöle igen. Andreas Andersson fram till Ola Andersson. Lagerlöf. Aktar höger Schöle. Heinrich. Dunkar iväg bollen till Nordin. Nickaren hoppades att det skulle vara en AIK där framme. AIK fortfarande en man kort när Novakovic sitter här vid sidlinjen. Battistuta ut till Delivio. I mitten springer Anna Teatovic, men där är också Ljung. Från Skellefteå från början. Köle upp till Ola Andersson. Nordin slår iväg bollen. Andreas Andersson hård närkamp med Perini. Kojs på bollen till Delivio. Tittar fortfarande ner på sidan av plan där Novakovic plåstras om. Delivio vid bollen in mot Battistuta, går över honom till Mattias Aspe. Nu får Novakovic komma tillbaka. Haltar. Pierini kommer att nicka den. Boys klackar, Ola Andersson får bollen på sig. Andreas Andersson hinner inte riktigt fram. Padalino. Repka. Delivio. Repka lappar över på högersidan. Kärnström med foten. Delivio tar kastet. Repka på bollen. Padalino. Sällan han gör en felpassning den här killen. Pierini. Lagerlöf igen, bra med och bryter Rui Costa. Den bollen som har tänkt till Rui Costa. Nordin och så Gustafsson får direkt på Sikesa. Kommer den där lilla klacken. Novakovic, Ola Andersson. Spelar ut den så, ja. Just det, till Lagerlöf. Som tyvärr är mer högerfotad, måste vända. Bollen på Repka, det studsar konstigt. Thomas Gustafsson.
inlägg in. Andreas Andersson har med sig Kjölle till höger. Får frispark när Rui Costa hakar upp hans ben. Långt håll. För långt håll för ett skott. Ja, i och med att det är sånt underlag som det är så kan det bli farligt som sagt om du får en liten studs precis innan målvakten. Väldigt svårt att hålla den. Bollen rutschar iväg på något sätt då, ja. Men normalt sett ska ju inte vara något problem för målvakten, men som sagt underlaget kan ställa till det. Bollen fram till Novakovic, han kommer in och så är läget lite borta och så blir det bara hörna. Vänta för länge med inlägget. AIK:s andra. 40:e spelminuten, 0-0. Järnström tar hörna. Lite förvånande att Fiorentina går på den varianten där, för den var ganska given. Bra hörna, förbi Ljung tyvärr. Upp mot Novakovic och så lite stiltje i Fiorentina-laget. Ändå är Padalino högst och det blir ny hörna. Jag håller med Battistota här nu, han går fram till 12 och frågar varför går du inte ut här. Jag tycker han kunde gått ut och plockat den bollen. Bra. Bra hörna igen. Lagerlöf. Järnström. Lite för nära målet. Kolla vad Toldo sa. Han svarade, om du sköter ditt så tar jag bollen här ner och du gör ett mål. Kesa. Kois. Snyggt gjort. Förbi Mijatovic. Och så Aspen. Lugt drar bollen mot Novakovic som trycks undan. Perini, Gustafsson, Kärnström, Brundin. 50 upp på Kärnström, han tacklas ryggen av Kois, får frispark. Cirka 5 minuter kvar. Fick sig Rui Costa en rejäl smäll av Christer Nordin i läget precis efter domaren hade blåst på frisparken. Ser att Rui Costa står i mittcirkeln och haltar. Går omkring med korta steg. Har ont. Delivio in till Kois. Och då Gustafsson snabbt. Kois igen. Gustafsson, nej, får inte kontroll. Kois. Kesa. Lyftning in mot mitten där Kjölö högst. Nu får Lagerlöf springa mot Battistota. Lagerlöf gör det alldeles ordentligt. Kan han inte täcka bollen? Nej, det kan han inte. Skulle han ha gjort. Då har Rui Costa fått fart på bena igen. Ut mot Kesa. Boll mot Mijatovic. Brundin högst. Delivio. Nordin orkar inte riktigt fullfölja där. Så kommer Rui Costa. Gustafsson mot Kesa och den släpper Gustafsson. Det är bra. Mycket bra gjort. Täcker bort Kesa. Har ni hört på maken att Manchester United ligger under hemma mot Olympique Marseille? Har det inte släppt in massor av mål i helgen? Ja, men de har problem med skador. Framförallt försvarsspelarna. Jag tror det är en 7-8 försvarsspelare som är skadade. Så att det... Andreas Andersson. Novakovic. Lagerlöf. Nej, lite missförstånd. Det är Bakayoko som har gjort mål för Olympique Marseille. Andreas Andersson. Fintar mot Heinrich. Kommer ner mot kortlinjen då. Nej, ingen bra inlägg. Padalino är på plats. Tyvärr är det väl så också när han kommer runt på kant. Även om han får till inlägget så är det för lite folk som hinner fylla på. Det var en man, en svart AIK-spelare i mitten här. Med 4 Fiorentina försvarare så att det är väldigt svårt. Kärnström försöker täcka upp Kesa, lägger kort till Rui Costa. Då kommer Kjöller bakifrån. Rui Costa ser det. Delivio. Kärnström får bollen på sig och det är en hörna. Nu har vi de där slutminuterna av respektive halvlek som är jobbiga. Om man är trött så ska försvara sig. Hjärnan ska vara klar. Gör ingen misstag nu. 0-0 är ganska bra.
långt i AI på straffområdet förstås. Bollen går långt och så släpper vi den här Kjöle. Och så har bollen gått ut över kortlinjen. Den skruvar sig in på planen och det är AIK inspark. Günther Benkö, 44-årig domare från Österrike. AIK har inte spelat mot många italienska lag. Bara Parma tidigare, då vet ni hur det gick. 0-1 hemma och 0-2 borta. Säsongen 94-95, det skedde. Här är Padalino och Di Livio, Andreas Andersson och Neboša Novaković högt uppe. Bollen till Nordin. Så missar Ola Andersson. Och så är det mycket plats för Mijatović. Han har Ljung närmaste motståndare. Och det är Ljungs fot som bryter. Ola Andersson. Kort till Ljung. Till Thomas Gustafsson. Andreas Andersson, sätt fart nu Andreas, Tjernström får Kojs på sig, får frispark. Thomas Gustafsson tar hand om det. Boll ut mot Lagerlöf. Snickar till Ola Andersson, Kjöle fyller på nu, Nordin. Novaković aktar dig, Lagerlöf. Nordin. Boll nickas undan. Två tilläggsminuter av den första halvleken. Rui Costa. Chiesa. Batistuta. Chiesa igen. Skottlägger igen. Och sen det luriga skottet. Och den här gången är Asper med och täcker upp bollen med kroppen. Mattias Asper, centimeter längre än kollegan Toldo. 197 centimeter. Chiesa får sig också en smäll här i skottögonblicket här av AIK-försvararen. Frispark dömt för en offside. Jag meddelar att Kroatia Zagreb har ökat till 2-0 mot Sturm Graz. Lazio 0-0 mot Maribor. Hoppas att jag är rätt så har Lazio fått en spelare utvisad. Vi ska se om Novaković hinner den där. Han puttar till Pierini i ryggen. Frispark för Fiorentina. Ja, nu får jag rätta mig. Det är tydligen en Maribor-spelare som har blivit utvisad. Det är Chippy i Maribor som är utvisad. Och Lazio alltså en man med på plan, men inte lyckas göra mål i Rom. Padalino. Repka. Di Livio, Repka, Padalino. Så blåser domaren av. Den första halvleken, vi har inte fått sett något mål. Men vi har